Hej! Jag har börjat! Jag är i Nether och Whippet är någonstans. Jag är ut... Aj! Kommer. Det är inte jag som skitar på det här. Hej! Jag ska ta bort den här spåren, tänkte jag, på något vis. Jag har hugg, har jag silltouch på. Det är cool. May or may not go. Jag måste gå längre bort. Jag måste ställa mig så att jag inte... Så. Men kom igen då. Där! Jag fick den! Gjorde du det? What the hell? Kasta Let's på mig. Go! Throw at me! Let's Men go! Men vänta, det här är ju asbra för då... för då vet jag ett ställe som det finns massa zombie- och skelettspawners på. Jasså, ska vi göra farm? Varför inte? Vi behöver ju XP. Let's Tänk do om it! Tänk skulle göra en 3x3 farm, du vet, så det bara... Det blir hur mycket jävla spawners som helst. Sprutar ut spawners. Sprutar ut zombies och skit. Det blir jättebra. Men, finns det någon mer här fick då? Du den där? Jag tar den andra här. Jag har ju gjort en... Carson the Burger Chef! Det där gör du ju i bordet, när du får en ny spell då. Ja. Jag ska kolla strax vad den heter när jag inte blir beskjuten här. Ja. När du inte håller på att dö. Ja. Burger Chef! Oh, jäklar! den heter så mycket som... Nu ska vi se. Break... Extract heter den, tror jag. Ah, vad dumt! Det var dumt! Ajajajajaj! Nu var det dumt. Vänta, var du flyger? Jag blev lite weather. Ja, förstår det. Vad är det här då? Withering Archer. Vi har ju uppgraderat oss jättemycket. Jag är tier 2 på hela min dräkt och du är lite grann. Men nu när vi har Blaze Rod så... Aj, då brinner då! Ja, exakt då. Så kan vi uppgradera dig också till tier 2. Det är exakt. Ju asbra. Men nu har vi liksom två stycken Blaze Spawners. Som vi kan sätta hemma vid portalen egentligen. Portalus? Är, ja, du, men, är du jagad jag, av folk? Jag är på väg hem för att jag behöver åka hem. Ja, jag kommer. Jag flyger. Så. Jag är med dig. Jag ser dig. Jag är precis bakom dig. Skärtus. Explodus. Skärtus erectus. Ja. Okej, jag sticker in nu då. Ja, gör det. Jag kommer. Eller hem. Jag sticker hem. Ja, precis. Jag är alldeles strax där. Nu är jag där. Så. Men du, jag kan lika gärna prova att sätta ut den här riktiga världen. How about you? Right. Ja, sova lite först kanske. Ja, det gör du där, men bra. Ska vi se. Men jag kan ju bara göra så här. Jag tar hugg. Så jag bara tar bort den sen ifall det inte kommer någon blaze. Men vi provar. Jag sätter ut den. Vi ser. Det är en blaze-gubbe i den här. But is it any blazes? Does it work? I don't know. Minimum spawn. Är det för att det är för ljust eller? Nej, det kan inte vara. Eller? Det är absolut ingen aning. Spawn count 4, max entities 6. Min spawn delay 200. Max 800. Jag tror inte det funkar just här. Åh, nu byggde du upp den där stolpen där, ja. Det var där inte, men det är precis, det är bara en burk i vägen där. Så. Okej, men då vet vi att då funkar den inte där i alla fall. Men vi kan lika gärna... Helt osymmetriskt. Ja, jag vet. Det är jättekonstigt. Jag tänkte inte på att det skulle vara så. Men där uppe har jag byggt... så vi bygger essence. Very well. Det är bara att jag har ingen automation på det där. Så att det blir inget bra. Det är okej. Magic tier 2, tier 2. Tier 1, okej. Men frågan är, vill jag verkligen uppgradera den här skiten? Ah, ja. Ja, det vill du. Du vill ha tier 2 för då får du regeneration, renscreen och mer slots att lägga threads på. Jag har mer slots i Precis, varje. Två slots till varje nu. Ja, till och med 3. Mm. Nej, vänta, va? Två slots. Det finns vissa som står empty 3 på mina byxor. Ja, det står det. Exakt. Och då tror jag att vi kan lägga in sådana som är level 3. För man söker på threads. Ah. Till exempel på den som är en elytra som heter Gliding. Då står det Must be equipped in a slot of at least level 3. That's why. Ja. That's why. Men jag vet inte vad vi vill ha för threads. Det känns som att vi kan vänta lite med de grejerna. Men nu kan vi i alla fall få mer magi och så vidare. Tier 2 hela skiten. Ja, du snackade om silk touch på din smoochie roochie. Vad var det du hade gjort där då? Silk touchen heter extrakt. Extrakt, och då gör man så här och så söker man på extrakt.
Applies a silk touch effect to break and causes explosion to not destroy blocks that drop. Men det kan ha varit den billigaste. Det kan ha varit den billigaste ever. Vi behövde lite emeralder på den. Ja, den där är inte alls farlig. Men jag undrar om det finns en fortune också. Det vore ju fantastiskt. Varför har vi inga emeralder? Har inte det heller? Vad fan, det ska vi ha! Har vi... Vad har hänt med alla grejer? Fast nu... Ja! Men du! Den sög ut det automatiskt ju. Ja, det gjorde den, ja. Men vart... Ja, okej. Okay, då hittar den en... Ja. Precis. Anyhow. Det här borde suga ut från storyfläkten. Det suger det, vad det gör. Ja, det suger. Det gör den absolut. Och då tog du... projektil och sen tog du break och sen tog du extrakt och sen tog du inventory. Projectile break AOE har jag till och med. Oj. Så jag får det 2x2 får jag. Och sen då extrakt break. Och item pickup. Just det. Så nu har du silk touch. Nu har jag silk touch. Fy fan vad nice. Och nu när vi har Blazerod så har vi uppgraderat dig. Men vi kan ju titta lite på det här med att göra lite seeds, kanske. Jag vet inte om det där... Ja, skit i samma. Aj! Det är du som piper varje gång. Jag undrar vem fan det är som piper. Jag vet inte varför går in i den där. Nej, den där som springer runt här och samlar de här bergsarna, den tål ju de här, men inte vi. Exakt. Vi är dåliga. Dåliga, Vippit! Trött. Barkisar, dålig. Barkisar. Men ska vi bygga någonting med Blaze eller ska vi prova att göra det seeds? Vi kan bygga med Blaze då, va? För att bygga Blaze. Ska vi testa att ska se Blaze. Där har vi då. Jag tar med båda spånarna. Om vi sätter dem i början, vi bygger ett rum i början av Nether. Ja. Blackstone. Nej, lack. Lackstone. Yes. Oh my god. multiple projectiles to be cast at once. Där ja, jaha du. Fast jag vill ju ha den där som man kunde få fortune. Kan man inte få fortune på... Jag tänkte också man kan få fortune. Fortune. Harvest, det var den du hade. Jag freeze, det var den du hade också. Conjure Terrain, det var den du också fixade. Fan, du har ju en massa saker. Ja, Conjure Terrain håller jag på med just nu. Jag tänkte, ska jag uppgradera det? Men kan jag göra det med Conjure Terrain och sen AOE? Typ 2x, kan det gå där? Och satfläsk, 3x3 gör jag nu med jord. Och den drar typ ingen mana alls. Och då får du jord då? Eller då sätter den ut jord? Ja, jag sätter jorden under fötterna. Ja. Om jag har den underfoot. Underfoot. Eller vad den hette. Ja. Something like that, yes. Jag skulle ju ha den här lite automagiskt. Att den... Thanks. Sätter bara jag går liksom. Det vore ju fan fett. Hugg träd! Kja! Burst, hold, resolve this bad in här taget. Det var ju... Det nu tänker jag hugga upp det här. Ja, tänker jag fan göra det. AOE. Sen var det... Vad sa vi? Den där som vi tog nyss. Den hette Extract. Extract, ja. Item pickup var det inte, nej. Smelts blocket items in the world. Där, Extract. Just det, så. Så var Extract och sen item pickup. Så. Och då får jag 3x3. Yes, nice. Det är ju massa roliga grejer här. Vad tittar du på? Vart fan är du? I Nether. Jaha, i Nether. You know it. Vad gör vi i Nether? Vi ska sätta ut Blaze spawners. Uh-oh. För det gick ju tydligen inte i vanliga världen. Nej. Och Blaze spawners behöver vi på grund av Blaze. Ja, det är kul att mörda Blaze, tänker jag. Just det. Mördelera. Ja, mördelera dem. Den här jävla gubben, det kommer någon jävla Butches Allan. Nu försvann han. Okay. Allan Ballan, ja. Hur ska vi göra det här? Vi vill ju inte dö. Ska vi typ bygga ett rum och sen ha en dörr bara?
Ja, alltså de är ganska enkla att ta koll på de här små rackarna. Så ja, det... men man vill inte bli beskjuten när man går ut från portalen. Nej, det är så. Rum med en dörr. Rum med en dörr, ja, precis. Då går jag och hämtar lite trä. Behöver vi inte alls det, för vi har ju på oss. Exakt. Kanske så. Skulle behöva lite för ett tak, va? Ja. Nej, jag fick inte upp någon jävla... Där ligger all trä. Fan, blir ju sur. Att det inte sugs in fast jag fick upp. Exakt. Var det du eller jag som gick upp i level? Det var nog jag. Coolt. Oh jävlar, vad hände här? Vad har du för superpicka? Wow! Jag blev ju rädd. Jag förstår det. De här Crimson-dörrarna är ju brandsäkra också. Exakt. Säkta och munda. Men, Latasha de Varior! Latasha! El Vario, Variorino. Så, ska vi bara ta och... vart vill du sätta ut goa grejer? Ja, precis. Vi kan... titta här, jag har superblock här. Vi kan göra så, och så sätter vi dörren där då. Ska vi ha fönster här egentligen? Fan, fick du dem där? Det här är ju Crimson-träd. Eller de där är ju Soulstone Bricks. Soulstone är de här bruna som vi har där. Jag går och hämtar glas, så kan vi titta igenom på blazen. Ja, låt oss titta. Och de kan ju inte skjuta igenom glas. Nej. För de är dumma i huvudet. Ja. Såklart. I concur. Glass. Ja, det var en griseknå som spånade. Griseknå. I understand. Griseknå. Du, griseknå. Du, griseknå. Griseknoa! Här har vi glas. Nu så jävlar ska det bli massa action. Off center är den här nu. Nej! Sätt ut här också. Ja! Tänker mig att vi kan bygga upp där och där och sätta blazen på dem, va? Absolut, Madicken. Ah! Aj då! Dödar. Åh, jäklar, vad många! Ja! Det blir bra, va? Du hade två sådana. Jajamän! Jävlar. Fan, vill ha looting? Ja. Då skulle man till och med kunna göra så här, va? Att man tar och gör så här, va? Att man tar och så här, att vi tar och utökar systemet. Utökar just det. Platsen. Just det. Aj. Sen, just det. Aj! Men, gud vad det kommer blazare! Man kan ju tro att vi har gjort en blazespawner. Ja, men precis. Det var ju precis nästan som att vi skulle vilja ha det, liksom. Du gör bredare. Ja, bara för att de ska liksom ha mer plats att spåna på. Ja, det är bra. Oj. Så att säga. Oj, nu blev det hål ut här. Ja, det är sånt som händer. Aj! Aj. Why? Kvajduken! Kvajduken! Karaoke! Karaoke-duken! Gud vad, jag fick ont i halsen. Varför då? Du skriker. Ah! Skulle aldrig göra. Så. Ah, men vad fan igen? Jag tror vi har sådär. Ah! Vad gör du? Osse Lasse! Vad händer här nu då? Ska bara ge om golvet här och så kommer de här att fjanta sig. Men nu har vi jättemycket blaze rolls, va? Nu har vi massa blaze rolls. 21 stycken. Det... Ah, men hallå. Spleefmaster. Jag hade inte tänkt på att det skulle springa en whippet där. Oj, nu har jag sönder allt här. Egentligen så borde man bara göra så att de går ner i ett hål. Och så står man där och slår dem på fötterna. Fan, vad grymt det vore. Vi kan blåsa dem. Ja, eller så, rätt i sidan. Eller så kan vi... Ja, men blås skulle funka. Jag undrar om inte de borde... Om inte de bara kan ramla ner i ett hål så här. Ja, jo, det kan de ju. Om vi inte har något golv alls så kommer de ju åka ner, antar jag. Ja... Vi kan inte ha vatten här, men vi skulle kunna ha till exempel rullband. Skulle vi kunna ha hela vägen fram. Ah! Alltså det gjorde så enkelt. Hallå, kom ner i hålet då! Hallå!
Men de måste ju vilja komma dit också. Men skitsamma, jag tror att vi är Gucci med dem där. Hur gick det med dina seeds förresten? Jag har inte börjat med dem. Men vi skulle kunna titta med våra blaze nu. Var det inte någonting med en portal vi skulle göra? Om vi ville göra en stabilized portal. Hur kan det vara natt igen? Stabilized. Så är det blaze powder och ender pearls. Ja, du skulle ha det där. Vi kan göra en portal till exempel till den blåa skogen. Ja, just det. Portalusar, ja. Det var det vi skulle ha. Till exempel. Men vi skulle även kunna göra lite sidos nu. Vi gör det. Vi börjar med sids. Så det har jag pratat om det väldigt länge nu. Ja. Jag gillar att brinna. Det har vi gjort. Burn. Så, let's do it. Vi börjar med, vi måste göra någon typ av seed. Ja. Vi måste börja med prosperity seed. Shovel. Shovel, ja. I have shovel. Så, prosperity seed. Base. Är ju den basic. Sen måste vi göra en massa essence också. Oj, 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 nu händer det grejer. Shovel. Jag skulle vilja kunna söka i min i liksom en kista. Ah, det vore fetus erectus. I mig en shovel. Mining tools till exempel. Är det då en shovel? Jag skulle gissa på det. Ja. Ah. Du, lite ull har vi kanske. Jag kan fixa ull. Vi har 4, det räcker. Fan. Ja, vi har massa gröna ull har vi ju. Ja. Du får, men röda vi behöver. Har vi, där har vi en red dye. Behöver det mer red dye. Mängder rosor. Yes, jag tar en ros och gör till dye. Dye, dye. Jag gör om det här fula dirten som du har satt ut här. Skitsnyggt. Dirt. Jätteful. Skitsnygg dirt. Jaha, man kunde bara göra så. Nice. Okej, vi behöver jättemycket röd ull där. Men då, bone meal. Ja, vi har many bone meal. Many bone meal. Very, very good, gummisnodd. Och så kunde du sätta ut dirt, sa du. Just det! Det jag har gjort med den magin är... Ska se om jag hittar den. Det där var pick-up. Hus, harvest, flyg, hashcraft. Där var den. Underfoot. Idioter. Ja. Jag har underfoot. Du kan ju göra med vilka som helst. Men jag satte den under fötterna i alla fall. Och sen är det conjure terrain. Och sen AOE har jag så det blir större område. Men bestämmer den själv då vad den vill göra för terräng? Nej, det blir dirt på den. Just den. Ja. Conjure terrain är alltid dirt. Men det finns en som är place block också. Då tar den från inventoriet. Vilket är ganska coolt. Underfoot. Pretty coolt. So pretty freaking amazing if you ask me. Okej. Okay. Så vi kanske behöver mer ull ändå. Det finns ju en magi som gör att man kan klippa här, va? Jag tror. Shear. Den heter Wind Shear. Nej, inte Wind Shear. Men jag vet att det finns en som man kan klippa. Cut kan det vara, ja. Behöver vi mer ull? Vi behöver jättemycket ull. Hur mycket då? Vi behöver, ska vi se, till 8 pelare tror jag. Så det är 8 ull. Ja, men vi har ju 30 ull här. Ja. Hur mycket behöver du har mer vi 30 ull där? Ja. Röd ska det vara. Ja, men kan vi inte bara ta färg om dem? Ja. Eller? Jag ser bara 2 och 5. Det kanske inte går. Ja, du hade den. Det kanske går. Vi kan prova. Red. Rik! Ta med fan. Woo! Stor. Det är nästan som att man har skött det här spelet. Tog jag bort din sån där. Jag ska bara göra en... sån där, så. Ska se. Snora. Ta. Skjut in den från kisterna, säger jag! Vad fan! Men lyssna på han då! Ja, ta en shear och slänger vi den på den här. Blö! Nu gör jag ett papper så att jag kan klippa får med magisk kraft. Wow! Det är tufft. Magia. Så, jag räper den. Men det var inte det jag skulle göra nu. Utan jag har gjort pedestaler och nu ska vi göra infusion altar. Nu jävlar. Nu är det nu det händer. Nu det är på riktigt. Och sen ska vi ha någon snygg mark under här. För det vi ska göra nu är att vi ska göra seeds där vi kan odla järn och skit. Så det här kommer bli fett. Om jag hittar ett bra ställe först. Ja.
Snygg mark. Det här är jättebra. Mycket bra. Mycket bra, mycket bra. I like it. Vad har vi för snygg mark då? Finns det någon purple? Jag måste kolla. Jag tänker mig alltså trä. Man kan hugga trä. Man purple kör yxan på. Concrete, purple, glazed terracotta. Wow! Det finns ju... Du har lagt in interiors här. Nej, det kanske var creative. Ja, just det. Men det kan vi göra. If you wish. Wow! Det finns ju lightsabers här. Va? Ja, just det! Jag lade in lightsabers! Visst är det också create? Jag tror att det är... Create sabers, ja. Ja, precis. Jag har aldrig gjort dem här, men för fan vad coolt. Jag hade glömt bort att jag lagt in dem. Lightsabers. Hur fan gör man det här då? Ja, man gör den i create. Man stompar lång. Ja, okej. Vi tar samma. Det var inte det vi skulle göra nu. Nej, jag hittade inte grundreceptet till dem bara. Infusion pedestal. Ja, precis. Det här är ju Mystical Agriculture. Det är en mod där man odlar järn och skita. Ja. Och det vi ska göra är en massa jävla essence nu. Wow. Och det är rövigt. Mm. Det låter jättemycket faktiskt. För att göra iron seeds så behöver vi tertium essence, vilket är tier 3 tror jag. Vi har ju inferium essence här, 225 stycken. De här får vi när vi gräver under marken. Yes, box. Så det jag ska göra nu är att jag ska göra nästa steg. Och det tror jag kan göra alldeles strax här. Där. Vi har samlat så jävla många här, vet du. Vi har samlat här idag. Ja, det har vi faktiskt. Tertium essence. Nu ska vi se. Då behöver vi järn 4. 1, 2, 3, 4. Nu kan jag göra järn seeds. Vi har samlat här idag. Och jag kan göra ganska många järn seeds, va? Ja, det kan jag göra. För att prata om Whippets extra kanal. Glöm inte att... Whippets extra kanal! Den är väldigt trevlig. Jag har sett på den många gånger. Jag somnar till den varje natt. Det är nice. Det är för att jag hör på din stämma varje natt. Kolla vad fint jag gjort nu. Magisk plats. Det här känns bra. Känns jävligt bra. Behöver ha någonting under också. Och säg som ett... Behöver en lever behöver vi. Åh, guldblock! Ja, men nu trodde jag att man kunde... Iron seed. Nu ska vi se hur du har gjort den där då. Iron seed. Iron? Iron seed. Iron seed. Då har du gjort den med ett... Bonk. Jag har inte gjort iron seeden än. Nähä, varför ser det ut som att det har... Det står iron seed där. Du la in prosperity seeds där, va? Ja, precis. Men hur fan fick du tertium essence? Vi har ju fått essence när vi har grävt. Inferium essence. Ja. Då lägger man där runt en kristall. Och så blir det prudentium. Så lägger man prudentium runt kristallen. Och så blir den här. Så nu har jag... Titta, här är en järnstid. Prudentium, ja. Precis. Men hur fan gjorde du prudentium? Det där var ju sjukt lite här med. Ja, du, ja, inferium. Så du lade den runt en kristall. Ja. Och en infusion kristall. Visst är du. Ja, jävla gav, sa du inte bara. Jag sa väl det, fast på fel sätt kanske. Ja, nu då? Nu kommer vi få det sista, tredje sidan. Vi behöver bara tre iron seeds, eller vad? Nej, det är det enda vi kan göra. Jaha, det är så. Nu har vi det. Nu har vi tre iron seeds, så nu ska vi odla dem. Har du en hoe på dig? Ja. Vad ska vi göra här då? Slängde du? Ja, du har superho. Ja. Ta den. Här ska har vi iron seed. Ja, tack. Ska vi göra så att vi odlar... Vi gör det... Vi hugger bort lite. Men är det inte bra att odla typ närheten de andra sakerna så att kraften sugs in i de här behållarna? Det är sant, för den borde ju göra det egentligen, ja. Men, kan jag tycka det? Ja. Nu är det ju vatten där, så vi kan inte odla ut där. Men vi kan göra ny vattenränna egentligen. Ja. Här vill jag ha vattenränna. Skitbra vattenränna. Har vatten där. Bra. Och så hår bara. Och så planterar man den skiten. Och jag har bone meal på mig. Så ja. Och så den sista sidan då.
Sen bara... Det går nog inte med... Va? Balmid, du måste nog vänta bara. Nej! Fast det gör nog ingenting. Nej! Jävlar! Det där var inte bra! Ja, fast, då får vi vänta bara då. Fast jag tänker att det är ju nice också. Ja. Så att man inte bara kan göra allting OP för direkt liksom. Precis. På det här då? Jag vet inte om jag... Kan inte sätta en... Varför har vi en lever här? Den måste, det måste skickas in redstone för att det ska bli magi. Måste det alltid vara en lever där? Då kan vi göra så. Ja, ja precis. Så där kan vi. Nu jävlar, nu ska jag göra en till spade. Och sen vet jag inte vad jag ska göra. Nu har vi gjort det där. Det känns fan, som att vi nu har vi varvat spelet. Färdig. Nej men hur man växer upp här, det vet jag inte nu, men jag har gjort. Vänta. Jag har gjort brunt. Men du har gjort det. Om man högerklickar med essens på den här, då ska det växa snabbare. Fuck sake, jag trodde det var någon magisk som hade. FFS. FFS. Men ska vi se, den här är full nu, ja. Vi har vi ganska mycket essence. Kan vi börja göra någonting med essence? Eller med source menar jag. Vad behöver vi? Behöver ju source för att uppgradera dräkten, och det har vi gjort. Och ett tier 3 då? Tier 3. Vad behöver vi för den? Tier 3. Då är det Ender Pearls och Horus Fruit! Dra mig i skitan, det vill vi inte bagaget. Ha. Bagaget. Jaha. Dra mig i bagaget! Vad är det med händer med den då? I tier 3 då är bättre i reneration och sånt. Reneration. Vet du vad vi egentligen skulle behöva ha? Nej. Mer lapis. Ja, ska vi gå och mina lite lapis? Jag tror att vi behöver lapis faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Och det är ju faktiskt jag. Ärliga? Hoppar du ner direkt i grottan eller? Eller vart, när du det inte kan vi göra. Nej, jag har satt ut lite blockar bara. Ja, för nu har vi ganska bra gräv, känns det som. Nu skulle vi kunna gräva bra. Om vi hittar ner någonstans. Jag skuttar rätt ner. Gör det. Skutt i skutt. Down in the grottus. Ja, grottus fetus. Så. Ner med dig och ner med dig. Vatten är bra att ha, så ge mig. Så. Är jag, men vart hittar vi lapis? Gjut! Då är det ju står på... Står inte det på lapisen? Jo, på våning 0 var det högst chans. 0? Så då skuttar jag upp lite grann. Ja. Fan är jag då? Jag är på, inte på 0. Det är ju skönt. Det är ju sten. Ja, det är sant. Här är sten. Här är du. Hej på dig! Här inne. Här känns som våning 0. Här är 0, ja. Här känns som våning... Här känns som... Här är en kista. Ja. Nu gör du någonting här. Jävlar vad jag du... Jag sprutar! Ja, du alltså, där nere. Ljus. Ja, du sprutar ljus! Ja. Let there be light, sa jag. Och sen sprutar ut all ljus. Nej, gjorde du fan också. Här är vi fan en villager! En riktig? Jag har en sån. Zombiefjärn. Precis. Jag skulle vilja fånga in den här jäveln. Ja. Eller inte just den, men börja fånga lite mobs. Ja. Skulle vara fett. Det går att göra. Då dödar jag han där. Ja, döda den jäveln. Det är lika bra. Jag gör det. Gör det nu. Jag har gjort det. Trycker bort en AOE tror jag. Är det? 2, 4, 6, 8 diamanter i den sista. Jag tackar för den. Det där har jag redan öppnat, ser du. Den är... Eller har jag det? Nej, det hade jag inte. För skörning att taga. Lugnare, vad du är. Oj, jag är lugnare. Den här som bara hugger 2. Jag är lugn, ja. Det var fan bra. Jag tog bort silktouchen och sen kör jag bara en AOE. Det var fan, det var fett. Men... Oh, satfläsk! Kom igenom en gång! Vadå? Kom och tisha! Det är nog inget speciellt egentligen. Det är 4-5 barrels. Ja, men det har jag här med nere också. Det har du nere också, ja. Ja, nej, men jag tittar. Jag ska 2, 4, 5 barrels. Men jag vill gärna kolla på dina barrels också. Ja. Lite ben, lite guld, koppar. Ja, vart fan hittar du dem då? Där vi var nyss så hade jag gjort en liten gång. Jag hade gjort det. Men det var fan inget bra i de här. Helvete, varför... Jaha, dit, kom tillbaks då. Jag kommer tillbaks. Där skjuter du, jag ser dig. Springer där. Här. Varför? Oj, jäklar där. Nu spränger du upp dem. Nej, du skjuter ljus. Let it be light. Ja, det är jättefint. Nej, men de här har jag tydligen redan tagit. De har du tagit, okej.
Då går vi tillbaka och ska visa dig mina barrels. Jajamän, jag vill titta på dina barrels. Om vi hittar tillbaka då. Ja då. Ja. Ta lite sån här grönt bara. Fan vad skönt att skjuta och gräva. Väldigt skönt. Så. Jag skulle vilja ha två böcker som man kan liksom... Ja, fast det är nog skitsamma. Eller ja, ja. Man kan sätta snabbknappar på det här. Här hade du grejer. Här. På grejerna. Här var det också bara skit. Fan vad bra. Varför var det ingen som sa det då? Diamant! Bara möck! Bara massa dröjt. Bara massa dröjt. Lapis lazuli kom in i min kropp. Jajamän. Hej! Där kom en creeper rakt i... Tjota bläng. Fan är det här då? Här är också en liten... Här har du redan varit. Eller är det jag som har varit här? Jag har varit här. Jag vet inte vem som har varit någonstans. Här har vi varit allihopa, det ser jag. Stack du ner jättelångt nu? Ja, jag bara gittar rätt ner. Men det var dumt kanske. Ja, här, vi ska ju hitta lapis tänkte jag. Men, det tänkte du faktiskt. För här har vi ju varit och köttat, ja. Åh, jävlar! You blew up! Jag blew myself up, alltså. Vi ska se om vi har... Scanner har vi inte, nej. Nej. Det är rätt coolt, vad det är. Det är en mod som heter Scannable. Man kan scanna. Då säger man att... klickar man på ett block så säger man, det här vill jag scanna efter. Och sen bara... Och så scannar man. Så gräver man efter det. Asbra. Very good, gummisnudd. Very good, gummisnudd. Men man borde kunna hitta en massa lapis om man bara tittar i grottorna. Men det känns som att man inte ser ett skit. Nej, men exakt. I see shit. I see no shit, ska jag säga. No shit at all. Det vill jag ha, det vill jag ha. Det. Tyckte Siri att jag pratade med henne, men det gjorde jag inte. Nej. Hata Siri. Nej, det var... hata är ett starkt ord. Ja, men jag är ganska otrevlig om ibland. Ja. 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 Nej, men då så. Då är vi överens. Då vet ni. Jag är på nollan i alla fall. Jag tror jag sticker upp. Här var det lite lapis, ja. Nice. Natten av mana. My ass! Your ass. My ass is grass. Uh-oh. Det är väldigt mörkt här nu, kan jag tycka. Ja. Vatten. Det är väl i regel det i stora grottsystemen. Jo, så är det väl. Och här är nog en dungeon, tror jag. Det gillar jag. Aj! Vad är du? Är det Super Dungeon? Natasha! Försvinn från mitt liv! Är det hon, Black Widow? Ja, just det. Oj, nu lät han som långben här. Vad fan? Jag springer mot ditt huvud. Vad är det här för dungeon? Ja, det kan man undra. Natasha, vad är det nu? Aj. Aj. Kom här! Springer! Nej, inte creeper. Stick härifrån. Finns det vilken... Jag tror att du har varit här, va? Här var det sklutt. Ja, sklutt. Här nere springer du, ja. Zombie-ryggen. Ja, det är så jävla mycket lådor här, va? Ja. Här har vi varit och höll på. Har vi det? Här inne är det någon typ av någonting. Är det det? Fan vad bra. Ja, oh, jävlar! Jaha! Det här var trevligt. Oh, jäklar! Vad mycket god skit var den här då? Jag... Digging, vad är det? Jag fick inte så jävla bra. Music disc. Tistel. En warp scroll. Helt gratis. Leather pants, tar de du. Ja, det är dina. Ja, loyalty, det vill jag inte ha. Det skiter vi. Ja. Vill du ha en... Destructive Iron Shovel of the Scholar. Nej. Nej, du får mer experience. Kan jag ta själv? Ja, det kan du ta. Så, att, så kan jag mina lite. Gör du rätt? Mina lite jord. Då får man ju experience. Pickaxe, det var en fin pickaxe. Har du lagt ner den? Nej. Nej, jag borde inte kunna det se. Kan det kan jag inte. Nej, exakt på en sån sak. Vad fan snackar jag för skit? Åh, oh, det ligger tillbaks. Det ligger tillbaks. Ja, längre in i gången fanns det två kister till. Take off. Vad är det för någonting? Take off. Det är en bok. Ah, du flyger upp luften kanske. Self, launch, gånger två, glide, duration, down. Du har precis fått en elytra. Har jag det? Du har precis fått en jävla elytra.
Är det sant? Jajamän. Men det är ju en bok. Den boken kan du högerklicka med. Då flyger du upp i luften och får glide-effekten. Vilket Jaha. Vi inte kan få än. Det är coolt. Förrän vi till 3. Så det, den där är riktigt fet. Kan jag alltid använda den då liksom? Yes! Den drar lite magi, men du har, du har en jävla elytra på dig. Ja, kolla! Gud! Varför har inte du en elytra? Det undrar jag också. Varför har inte jag den där boken? Ja, fan! Exakt. Bli förbannad! Bli förbannad. Den här ska vi rensa av lite. Det är shit. Ah, jävla spindelurslingar. De kommer här... Det var spindelurslingar det. Ja, de kommer att tro att de är... Vad fan vad de spindlar sig på mig? Jag har sett till dem då. Jag säger det bara. Säg till dem. Ska jag fan skjuta huvud av dem? Oj. Ja. Ska jag skjuta av deras ansikten? My god, vad mycket golot det är de här. vad var det vi skulle ha här nu? Lapis var det? Lapis måste vi ha. Har vi hittat en lapis då? Jag har hittat 9. Jag har hittat 0. Så du leder. Ja, då leder jag. Ja, okej. Okay. Silverfish spånägg, spider spånägg. Om vi hittar fler spåners i och för sig, vilket vi har gjort här. Det är sant. Som då vi bör göra sönder till. Kan vi still toucha dem så kan vi sätta spiders och skita dem. My god, det är sant. Mother Trucker as deluxe. Så är det. Vänta, varför har jag inte bara gjort det? Jag kan ju silktatcha dem. Ja, precis. Fick jag den? Kolla. Jag fick ingen jävla spåner på mig. Jag fick en spåner på mig. Doss. Nej, det är för att jag tagit bort silktatchen på min. Jag ska sätta dit den igen. Jävla skit. Potato recovery. Ja, den igen. Stable footing. Oh my god. Jag hittade en fin låda här. Ja. Det är en diamond axe med silk touch. Det är en diamond pickaxe med silk touch. Och det var ju silk touch på den diamond pickaxen. Wow. Grymt. Det var ju det vi skulle ha ju. Ja, vi har ju silk touch egentligen. Men, ja, men jag menar. Jag, ja, det är sant. Men ja, det är sant. Men jag skulle ju ha det på min. Ja, absolut. Det tycker jag. Du. Jag vill också ha en sån där superbok då. Curse of Vanishing. Nej. Life Mending. Åh. Minus Fervor. Minus Fervor. Aj. Jag tänker nog göra en ny dräkt alldeles strax. För jag har ju 2 stycken diamantdräkter nu. Ja. Så då tänker jag att då kan jag ju fan lika gärna bygga en ny... En ny sån magisk dräkt, kanske. Nu när vi ändå har Blaze kan vi uppgradera till T2 också. Exakt. Så får vi lite starkare armor och bättre magi. Stronger armor. Scrangerang. Scrooby ruby rang rang. Scooby ruby rang rang. Sharpness 2. Så säger han när han ringer. Scooby-Doo. Scooby-Doo. Rang-a-rang. Scooby-Ruby-Roo. Du, jag känner mig jättenöjd med här lootingen. Jag tänker nog typ bara ta min lilla warp scroll och åka upp nu. Ja, gör det. Bra att du fick med dig så jävla mycket lapis. Vill du ha en warp scroll eller? Ja, tack. Var det här? Jo, där nere! Ta denna här då! Thank you. Yes, yes, very good, thank you. Woo! Och det vi behöver göra för att göra de här till magiska är bara Mage Bloom Fiber, ja, just det. Vad var du skulle göra till magisk? Jag ska göra en chestplate, behöver jag inte göra för den har mending på sig. Men de här byxorna tror jag blir bra. De kan jag socketa. Och de har lack på sig också, vilket är egentligen looting, tror jag. Lax? Lax har de, precis, det stämmer. Ja, vad nice. Så, 1, 2, 3, 4 fiber och sen byxorna. Då jävlar. Jävlar, jag hittar större rum här. Ja, du är nere och köttar fortfarande, ja. Ja, det var dumt. Nej. Chrismite limestone. Är du här? Vad fan gör du här? Du ska vara här borta. Vem då? Den där jävla starbanken. Han är ju håller på här nu. Nej, men varför? Varför gör du det? Säg till han på skall. Jag har gjort det.
han lyssnar inte. Tack så mycket för att ni kollat. Tack Lax. Kika in Whippets kanal. Ligger länkad i ett par titeln och tumnagen också. Eller vad säger jag? Inte i tumnagen kan man inte länka. Ni vet vad jag menar, beskrivningen. Det titeln lägger jag faktiskt inte länka, för den går ju till min main-kanal. Vet du. Ja, men jag har ändrat på dem. Jag kan ändra på andra videos. Jag kan, jaha! Jag ska, på senaste videon så... Steget före mig ass. Ändrar det. Ja, så jag har fixat. Tack, tack! Hej då! Hej då!